Nej, det var lite illa där för det går inte undan. Men ta den där. Inte på mig! Kan du lyfta undan väskan då? Lyft på väskan. Ja, vad fan är han nu under? Under garderoben. Skojar du? Då kommer han ligga och dö där. Ja. Var inte inne bland mina kläder. Säker på att inte underväskan. Nej, jag vet inte. Jag tror den är inne i garderoben. Den kommer inte under. Han kan inte komma under. Nej. Så jävla äckligt. Och inte här. Jag vet inte. Ja, men tus. Jag vet inte vilken garderob. Den är i garderoben. Möjligen. Nej, han kommer inte hit. Ja, men det är bara att börja plocka ut grejer. Ja. Du gör det jag filmar.